Idag ska vi prata om axlar och hur man bygger runda, kappade 3D-axlar. Det är många som hör av sig till mig, både på YouTube men även många, många på Instagram och frågar Askan, vi har jättesvårt att bygga axlar och ge oss tips. Så det vi ska prata om idag, det är en speciell träningsprincip som är väldigt bra och passar väldigt bra till att anamma till axelträningen. Och idag kommer vi fokusera just på en övning som kommer liksom bygga utsida av axlar och hjälper liksom hela den här formen, kappade runda formen. Så följ mig idag så jag kommer gå igenom den och jag tror att det kommer hjälpa er att få bättre utvecklade och runda axlar. Som sagt, det finns många, många olika tekniker. Det här är ett av dem och det här har funkat väldigt bra för mig men också för många som jag har hjälpt till med. Följ med. Så, principen jag snackar om heter Dramatic Transformation Principle, förkortat DTP. Det är utvecklat av en kille som heter Chris Gentil, en träningsguru, känd globalt, sjukt duktig på det han gör. Och det är han som har utvecklat den här principen. Och det vad det här går ut på, det är att kombinera tunga vikter med få reps och lätta vikter med höga reps i samma övning och samma pass. På så sätt liksom stimulerar man både typ 1-fibrerna och typ 2-fibrerna för att maximera hypertrofin. Så det här som jag ska visa idag, vi kommer anamma den här principen på hantellyft från sidan. Och det går ut på att om vi tittar ner här, jag har radat upp ett gäng hantlar. Där man börjar med ganska lätta hantlar och gör 50 repetitioner. Sen går man på lite tyngre hantlar och gör 40 repetitioner. Sen går man på lite tyngre hantlar och gör 30 repetitioner. Sen går man på lite tyngre hantlar och gör 20 repetitioner. Och tyngsta blir 10 repetitioner. Och när det kommer till vila mellan liksom seten då, så lättare hantlarna så vilar man mellan 30 och 60 sekunder. Ju högre upp du kommer så är det okej att vila upp till 120 sekunder om man känner för det. Jag försöker utmana mig själv att inte vila så mycket alls mellan seten då, eller mellan när jag byter hantlar. Så man börjar från 50, går ner till 10 reps medan vikten höjs. Sedan börjar man från 10 reps och så går man ner. Så det blir 10, 20, 30, 40, 50. Och då är du klar med den här övningen. Då har man totalt gjort 300 reps. Axlarna kommer vara totalt stekta. Och vid det här laget så har du aktiverat alla fibertyper runt axlarna. Och du kommer ha en enorm pump. Det här kommer hjälpa många som har problem med att få träff med sina utsida deltoids och det kommer hjälpa jättemycket att både få den här mind-muscle connection för att aktivera dem för att du har liksom inte en chans att inte få träff när du gör 50 reps och du överbelastar dem ganska mycket när du har hantlar som du gör 10 reps. Så låt mig köra den här övningen så får vi gå igenom set för set hur det här går till. Men du, jag har en fråga Ashkan, ja. Innan vi går vidare. Vad är syftet med allt detta? Men som sagt, syftet med det här är att kombinera lätta vikter med höga reps och tyngre vikter med lägre reps för att aktivera fiber 1-typen och fiber 2-typer. Som du vet att ena fibertypen, typ 2, utvecklar mer kraft och kan förflytta mer vikt och typ 1 är fibrerna som är snabbare. Och den kombinationen kommer hjälpa för att maximera hypertrofin. Fär, jag kommer börja med 5 kilo, kanske låter jättelöjligt, men man har korrekt utförande, totalt minimerar momentum, då menar jag den här rörelsen, att man inte liksom snor någon vikt överhuvudtaget med att använda hävstångskraften och att man försöker verkligen se till att koppla ur sina trapezius så att man inte får hjälp så. Då kommer man verkligen känna av vikten, för tanken är att vi ska bygga muskler här, inte bara för att flytta vikt. Let's go.
10. Det blir lättare att komma ihåg. Så jag vilar en minut nu. Jag har inte något timer nu, men jag får gå på känslan. Hur känns det då? Jag börjar komma. Men va? Mannen! Va? Jag har inte kommit långt. 40. All right. Ett tips, snabbt innan jag måste börja, det är att för att minimera fusk generellt, jag har ju experimenterat under alla åren, hålla här, hålla där. Så att man håller här så har man ju tendens att göra så. Men jag har mina hantlar här, att rulla bak axlarna ordentligt upp med brösten och sen bara ut med händerna så att deltan får jobba. Då, på så sätt så tycker jag att man förhindrar ganska mycket det här svänggrejen som när man har hantlarna där. Så tips bara, det får ni gärna testa. Sen så klart när man kommer lite på tyngre vikter så behöver man kanske lite momentum. Men just nu är det så pass lätt så. Jävla pump alltså. Blodstopp i armarna. Arskan, bra tips att tänka på när man kör det här för att kunna orka med hela vägen. Jag brukar, alltså det kommer göra ont för det är tungt och det är mycket pump, mycket syra. Jag tänker alltid så här, räkna 10. Nej, då tierar jag 10 till. Så jag tänker inte om det får första 50 direkt, då blir jag helt fucked i huvudet. Hur tänker du med andningen och sånt då? Ja, men som vanligt. Andas in och så andas ut vid liksom när jag exploderar uppåt. Och sen är det så här att jag kommer få extremt mycket blod i muskeln på kort tid. För det är ganska mycket repetitioner och det är ganska intensivt mellan sätten om vi kallar det så. Egentligen tycker jag att det här är ett långt jävla sätt. Men som sagt, man vilar lite längre mellan varje byte. Nu vilar det ganska kort för jag vill ha den här intensiva pumpen då. Men glöm inte att det är inte fel när man får så mycket pump att du inte kan komma hela vägen upp. Det är okej och komma så högt man bara kan. Bara försök och inte gunga. Det är en grej att tänka på. Nu kör vi mina 20 repar. 5, 6, 8, 9, 10.
tyngsta sättet är det lättaste övningen. För det är bara 10 reps. Även om det är tyngre. Jag skulle vilja att ni som kikar på det här kommenterar om vad ni har för utmaningar när det kommer till träna axlar. Är det att ni inte får träff? Eller är det att ni får för mycket pump och överansträngning i trapsen? Och vilken del av axeln är det ni har mest utmaningar med? Baksida, framsida eller utsida? Vi har precis kommit halvvägs. Nu kommer jag vända tillbaka. Jag kommer vila ungefär en halv minut till. Bombar vi tillbaka. Så jag upprepar nu. Tillbaka så blir det 10, 20, 30, 40, 50. Och ungefär när man ska göra för 30. Det är då helvetet börjar med den här övningen. Det är då det blir riktigt jävla jobbigt. Så, kör. Jag får inte upp en axel. Jag måste hjälpa honom. Fyrtio reps. Ha lite medlidande, gubbe. Du klarar med det enkelt. Ja, det tar 10 fram. Helt sjukt. 20 reps. 30. Ah.
bjöd på ett extra rep också. Så där, 300 reps. Mina axlar är helt stekta. Jag hoppas att det här var informativt och jag verkligen hoppas att ni testar och ger mig feedback här i kommentarsfältet vad ni tyckte, hur det kändes eller om ni har funderingar kring den här övningen. Också som sagt, det här går att anamma till många andra muskelgrupper, men det passar riktigt bra till utsida axlar, baksida axlar, biceps, och för andra muskelgrupper ser det lite annorlunda ut. Sen vill jag säga, om ni har funderingar kring andra muskler som ni har problem med, där ni specifikt vill ha specifika tips på just övningar eller prioriteringar för att få upp en laggande muskelgrupp, kommentera det här i kommentarsfältet, så kommer jag göra mitt bästa för att ge er feedback och tips. Återigen, tack så fan för alla som kollar på kanalen, och om ni inte prenumererar, gör det. Mycket mer kommer komma. All kärlek till er. Vi ses och hörs. 300 reps, mannen. Let's go. Ah, shit.